Nu skulle jag vilja förändra stämningen här inne lite, bara med lite ljud och kanske lite ljus. För nu kommer det alldeles strax att hända någonting väldigt speciellt. Så har vi någon form av lite stämningsmusik så där kanske? Någonting som känns... Ja, kan vara något. Kan man sänka ljuset, lite förändra det lite så där? Och med detta kan jag få Lars Amreus med mig upp på scen. Kunde bli spännande. Tack. Han lämnade en pär. Ja. Vi har en hallonlackerskalle. Vad har du där? Detta, Helena och kära vänner, är Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj. Oj. I silver med blått band. Och vad är det? Vad är det här för någonting? Förtjänstmedaljen är instiftades utav Riksantikvarieämbetet för utdelning till de som har gjort särskilt förtjänstfulla insatser inom kulturminnesvården eller kulturmiljövården. Och på medaljen så är då orden för insatser inom kulturmiljövården och symboler för kulturmiljövården ingraverade. Det var 1981 man instiftade medaljen då Roland Paulsson var riksantikvarie. Den är som sagt i silver och gravör var konstnären Leo Holmgren. Medaljen delas inte ut till anställda inom Riksantikvarieämbetet. Och sedan 1987 har man också tillsammans med medaljen delat ut ett diplom. Den har genom åren delats ut till inte mindre än 47 personer. Oj! Ja. Många på en gång vissa tillfällen då, ja. Konstaterar. Ja. Och jag måste erkänna att det här ögonblicket vi står inför nu, det är, alla har väl liksom bättre och mindre bra stunder på jobbet, men det här, Helena, det är min favoritstund på jobbet, att få stå här och hedra och ära personer som har gjort särskilda insatser, ideella insatser, engagerat. Känns riktigt riktigt stort för mig. Ska vi dröja på det så mycket längre då? Eller vad tycker ni? Ska vi... Är det dags? Ska jag börja lätta på detta hemlighetsmakeri som föregår den här stunden när nästan ingen får veta. Väldigt få vet och de som vet de måste nästan sitta isolerade. Mm. Vi hörde ett inlägg från publiken här tidigare. Tre nyckelord. Jag lägger dem tillbaks till er redan nu. Det var engagemang, det var att Sverige är avlångt och det var hembygdsrörelsen. Ta med dem så ska jag läsa motiveringen för årets pristagare. Årets pristagare har tillsammans, för de är två, redigerat ett stort videomaterial ifrån en viss hembygdshistoria. Den ene har länge förvaltat sin fars foton och filmer från 1940- och 1950-talen i ett aktivt arbete inom hembygdsföreningen. Den andra är regimkritisk filmare och flykting från Iran som kom till Sverige 2012. Hans professionella kunskaper inom videoredigering och fotoretuschering kom väl till pass i hembygdsföreningens arbete med att digitalisera den rika film- och fotoskatten. I det här arbetet har nya kontakter uppstått och nya insikter gjorts. Och motiveringen för 2016 års förtjänstmedalj lyder: för att ni genom ert nyfikna samarbete och gemensamma engagemang för Harads kulturhistoria visat att alla, oavsett bakgrund, kan göra anspråk på det kulturarv som format Sverige. 2016 års förtjänstmedalj går till Rospe Janghorban och Torbjörn Enberg från Harads i Norrbotten. Välkomna på scen!
Ja, du. Torbjörn. Välkommen. Absolut, det kommer. Det kommer. Som ni ser har vi bara en av pristagarna med oss på scen. Vädrets makter ställer till det för oss denna märkliga dag. Rosbjörn Horban hinner inte fram till prisutdelningen. Vi räknar med att träffa honom vid middagen. Där har vi honom. Jag vill överlämna medaljen till dig, Torbjörn. Så ser det ut. Varsågod. Och stort, stort grattis för er. Kan vi få en mikrofon till Torbjörn? Hanik. Du får ett diplom och du får blommor med dig också. Men jag tror att du får lite bärhjälp under tiden här. Så får du det med dig när du lämnar scenen istället, Torbjörn. Vill du säga några ord, Torbjörn? Efter det här fantastiska nomineringen och de här anledningarna som nämner för en enkel person som jag från Haras i Norrbotten, så måste jag ju få tacka ordentligt. Ni måste förstå hur överraskad och hur tacksam jag blev när de ringde om det här. Jag blev riktigt förvånad, för att det var ju nästan naturligt det jag hade hållit på med. Det var ju det jag ville göra, och det var det jag engagerade mig så mycket med när jag blev pensionär eller slutade min aktiva period och kunde ägna all möjlig tid åt det här. Och jag hade väl hållit på en 6-8 år när jag träffade Rosbe. Och imorgon ska vi ju berätta mer om det, så vi kanske inte ska föregripa det. Men jag kan ju tacka på hans vägnar. Jag har idkat en sms-trafik med honom, men han sitter i en taxi i Nacka. Så han kanske kommer om ett litet tag, så ni får se han. En utmärkt person och min gode vän och ledsagare här. Så tusen tack för det här. Det är också en sporre att fortsätta arbete, för det slutar inte nu för mig eller för Rosbe. Men tack så hemskt mycket. Räcker det? Tack så jättemycket, Torbjörn. Det räcker alldeles utmärkt. En varm, varm applåd. Tack så jättemycket. Tack.